Alla säger att pengar inte växer på träd. Men vad är pengar gjort av? Papper. Vad är papper gjort av? Träd. Därför växer pengar på träd. Juhu! Hallå där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Välkomna till ännu ett avsnitt av min vlogg. Jaha, vad har hänt sen senaste gången? Absolut ingenting. Jag har tikt om att folk ska tipsa sina vänner om mig och dela med sig av mina videor och följa mig på Twitter och allt möjligt. För jag tycker jag förtjänar mer uppmärksamhet. Ge mig uppmärksamhet. Uppmärksamhet, hurra. Nej, men jag tycker faktiskt att inte mina gamla då, för de sög, men mina nya videor förtjänar fler visningar och gillningar och kommentarer och allt möjligt. Yeah. Men i övrigt så kan jag säga det att nu har jag redigerat vartenda jävla avsnitt av Pokémon Gold upp till, eller fram till jag besegrar mästaren. Yay! Och det är så långt jag har spelat in. Så ja, jag är äntligen färdigredigerad med de avsnitten i alla fall. Så nu är det bara för mig att ladda upp dem. När jag orkar. Men det kommer väl ett avsnitt snart i alla fall. Jag kanske ska prova på sån här schemalagd uppladdning. Typ så här. Man kan göra så att man laddar upp en video fast man lägger den på ett schema som gör att den laddas upp vid det tillfället man har sagt till YouTube att ladda upp det. Ibland har jag förstått att det inte funkar så där jättebra för vissa säger ja, jag skulle ha laddat upp det på söndag men det kom visst upp idag. Ja, så vi får se hur det funkar. Jag tror jag ska prova det för det låter bra. Typ ladda upp alla avsnitt och sen typ bara schemalägga dem. För det vore jättepraktiskt. Kommer det dröja lång tid, men det vore jättepraktiskt. I andra nyheter så måste jag raka mig. Nej. Men däremot har jag spelat lite mer på Mario & Luigi Dream Team Brothers. Och jag tycker fortfarande det är awesome. Som du har ett 3DS, köp det. Köp spelet för det är awesome. Jag säger awesome alldeles för mycket. Awesome sauce. Aj. Kliar. Jag hatar myggor. För när de biter en så börjar det klia. Och kliar man på det så blir det bara värre. Men man kan inte låta bli att klia på det. För det kliar så in i förbannat i helvete. Det kliar alldeles för mycket. Ja. Jag sitter på en stubbe. Yeah. Som tur var denna stubben torkad efter nattens fullständiga ösregn och åskoväder. Ni skulle hört, jag trodde mitt fönster skulle splittras för liksom det regnar så in i förbannat. Men nu är det blå himmel och solen framme typ. Och det är kanske något litet grått eller blått moln här och var. Men det börjar bli fint väder. Och det är onsdag när jag spelar in detta och imorgon torsdag så kommer min syrra och hennes två döttrar plockar upp mig på vägen och sen drar vi in till Halmstad för att titta på gatuteaterfestivalen. Det är en årlig festival i Halmstad där gatuteaterskådespelare kommer hit ifrån hela världen och spelar upp sina teaterstycken på gatan. Och det är alldeles gratis. Yay! Teatergeneralen Ulf, jag minns inte hans efternamn. Men Ulf, han kan man se cyklandes ibland. Men han kanske inte är den vackraste personen i världen. Men han är jävligt duktig på det han gör. Där man arrangerar teatern och allt sånt. Han får hit väldigt, alltså inom gatuteaterns värld, väldigt kända namn. Och ja, det brukar ofta vara jätteroligt. Förutom om det är steket och solsken för att gå. Alltså, Halmstad ligger nära havet. Men själva staden är byggd på ett sätt som gör att det blir lite så här instängt när det är varmt. Men då är det bara att dra ut till stranden så är man räddad.
Man kan ju gå där inne, svettas lite, titta. Sen kan man gå ut i havet eller gå och ta en glass från Riccardos glassbil. Äkta italiensk glass som hörs på namnet. Jag vill inte säga Riccardo utan jag bara Riccardo. För det låter mycket häftigare. Men aj som det kliar. Men ja, det är underbart att gå till teatern. Visst, ibland kan det bli lite segt men oftast är det kul. Enda problemet är att det är så mycket människor som man ska till något ställe så blir det liksom flytta dig. Flytta dig. Nej, gammal tant med rollator går framför mig. Skynda dig. Lite så kan det bli ibland. Men annars så är det jävligt härligt. Bra stämning och så vidare. Förutom när små barn stör föreställningen. Ha, ja, ja. Det blir väl härligt. Jag ska festa på fredag. Yay! Jag vet inte varför. Men jag blev helt plötsligt så festdesperat som jag blev under hösten. Men ja. Det ska bli skojsigt. Några av mina gamla polare kommer dit. Ja, det var ju mina gamla polare jag frågade. Så det är ju ganska klart att de kommer dit. Men ja, det kommer bli awesome. Awesome. Jag är lite mer skeptisk till förfesten än själva festen. Förfesten är på Andersberg. Hej. Andersberg, för inte er som vet det. Det är en stadsdel i Halmstad där det bor 95% invandrare. Nej, jag har ingenting emot invandrare. Men problemet är att, inte många av dem, men det där det händer mest skit i Halmstad brukar vara på Andersberg. Och det kan bero på att det är så många invandrare från olika kulturer där. Så att det blir liksom krock. Det blir en kulturkrock helt enkelt och de bråkar väl lite sånt. Sen kan det vara så att invandrarna inte får den hjälp de behöver och därför måste de gå och sno saker som cyklar till exempel. Som min cykel som jag ställde ner vid järnvägsstationen. Visst, jag är väldigt så här enkelspårig och tänker att det är just de som gör det. Men vet inte, det bara är något. Till och med för några år sedan så varje nyår så var det en revy på Halmstad teater. Och de skojar till och med om att det var hög brottslighet på Andersberg. Och det de egentligen skojar om, det var att poliserna var ganska blinda. De såg bara små brott och de såg inte alls de stora brotten. Den revyn var awesome för att just i den akten så spelade de två blinda poliser. Man visste inte att de var blinda under hela tiden, men det var de. De satt och fika och så var det någon som typ, jag minns inte vad han gjorde, men vi säger för enkelhetens skull att han snodde ett paket tuggummi. Och poliserna bara, nej, vad ska du? Och tog honom. Men de såg inte alls när det sprang. De såg inte alls när det sprang två muslimer i bakgrunden med kulsprutor. Åh, det kan inte låta så kul när jag förklarar det här. Men om ni hade sett den så hade ni också flabbat. Åh, vad kul då. Ja. Men jag som sagt, det är nog ganska hög kriminalitet just där på Andersberg. En annan stadsdel där det verkar vara lite skit är Vallås. Så om ni är i Halmstad är jättefint och mycket trevliga människor och sånt. Men ja, så länge ni undviker Andersberg och Vallås så är ni det står helt still i min hjärna just nu. Ja, ni kommer klara er så länge ni undviker de två stadsdelarna. Men förfesten jag ska på, det är i Andersberg. Som tur är, så är en av mina vänner jag ska dit med extremt, kanske inte extremt, men han är muskulös faktiskt. Så jag känner mig inte särskilt hotad av någonting egentligen. Inte när jag är med. Dessutom har jag två andra pullar med mig som inte är så särskilt svaga heller. Liksom jag är den tjockaste i gänget. Och min mage är ju inte så där jättestor direkt. Så ja, jag känner mig bra. Om vi tänker på att den ena är en bonapåg. Och de brukar ju vara ganska starka egentligen. Så alltså, jag känner mig helt okej för att ja, min ena kompis där, han går på gym väldigt ofta faktiskt. Så ja, och han typ arbetar med svets och sånt. Så ja, nej, ja, det är ingen fara med mig.
Sen är det jag själv, trots min tjocklek och att jag ser klen ut, så har jag faktiskt en gång fått en komplimang om att jag slår hårdare än vad en muskulös och lång kickboxare gör. Då blir jag glad. Jag vet ju inte om han drev med mig, men just den komplimangen, även om det var som han drev med mig, så kändes det så bra. Snacka om självförtroende boost. Så det var helt awesome. Det är ordet awesome igen. Måste byta arm, apropå klen. Nej, det är inte som jag är klen. Okej, jag menar inte att skylla ifrån mig då, men jag vet inte, jag hade ont i arm. Den här armen igår också. Typ i natten till igår så tror jag att jag låg och sov på ett sätt som gjorde att jag typ nästan påkrossade min högra arm. Ja, men jag ser fram emot den festen. Förfesten nu på Andersberg. Anders Mountain. Sen är själva festen på en klubb inne i Halmstad. Så det kommer väl bli skojsigt. Antar jag, hoppas jag. Men vi får se hur det går. Vem vet, i nästa vlogg kanske jag... det är en blåtira här eller något, vem vet. För jag har hört att ute på sådana klubbar, det är större risk att någonting skit händer på, ute på sådana klubbar än på hemmafester. Jag har nästan aldrig hört om folk som har slåtts och hamnat i slagsmål eller så på en hemmafest. Men däremot så har jag hört att det har gjort det ute på klubb. Men jag tror faktiskt att det kommer gå bra ändå. Jag tror att min bild av vad som försiggår i festernas värld är överdriven. För jag tänker alltid det värsta om fester. Nej, nej. Nu då ska jag ut och ha roligt i alla fall. Så får vi väl se hur det går. Haha. Oh, jäklar, jag snubblar. Men ja. Tack så mycket för att ni tittar på det här avsnittet av min vlogg. Det här är Glad och Sur som säger hej då. Bye. PS. Min påtvingade time limit är snart förbi. Yes! Så det ser vi fram emot.